Hallå und welcome till SVKs vlogg. Det är jag som är SVK, mannen som håller på att aldrig växa upp och åker motorcykel och grejer. Idag så ska vi åka och lämna in BMWn på BVS för lite tvätt och lite avtorkning under helgen. För att på måndag det kommer ske grejer. Då kommer vi foliera bilen. Och jag är sjukt pepp. Så att vi är på väg till BVS nu. Och ska kolla ut, och då kan jag filma lite och visa vilken folie vi har valt och hur planen är. Vi är fortfarande i full gång med att försöka välja fälgar och grejer. Och eftersom jag bor där jag bor, bilen är alltid smutsig och vi har grusväg en lång bit, så känner jag inte för att gå på någon av de här liksom de köttiga märkena som kanske har toppkvalitet, för att stenskott och sånt där, det spelar ingen roll vad du har för kvalitet på fälgarna. Det blir ändå risigt liksom. Och då känner jag hellre att jag kan köpa nya fälgar om 2 år än att köpa ett par herrjösses dyra och förstöra dem och må dåligt varenda gång jag åker på grusvägen. Det är min plan. Så ja, skit i det. Nu drar vi till BVS. Let's go. Och eftersom vi ska foliera bilen så vill de ha den stå inne i ett gäng under helgen så att den hinner torka ur ordentligt. Och att de kan göra en mega master tvätt på den där jäken. Så att det blir bra när man folierar. Så under tiden ska vi köra Volkswagen upp. Världens bästa bil. Ska vi se. Lyssna här. Oh yes. Nu jävlar blir det åka av i helgen. Kan jag lova det. Ja, nu jävlar är tvätten påbörjad. Nu ska vi se här. Nu ska vi avslöja vad vi ska ha för sorts folie. Ska vi se. Först var det snack om den. But! Sen tänkte vi om. Och sen blev det den här. Ska se, vi går till fönstret så ni kommer få se hur det ser ut. Den här. Så inte så mycket flakes eller någonting. Så det kommer bli skitbra. Så den där jäken kommer bilen folieras i nästa vecka. Jävla king. Och så lite svarta detaljer och lite kolfiber och grejer. Tror du att det kommer bli bra, Viktor? Det kommer bli riktigt bra. Vad bygger du för något? Jag bygger lite fälgställ. Ska du köra bil på väggen, bubbis? Kan inte hålla på. Vilket ska vi ha nu då? Det här är viktigt. Det ska bli kul att se när det här blir klart. Grejer överallt. Ska du köra utan bromsar? Måste ju fan ha bromsarna på. Jag ska köra bromsar tycker jag. Ja, kanske. Kör. Volkswagen upp. Det här blir skitbra. Så ja, nu är bilen inlämnad. Det är fredag eftermiddag. Vi ska ta helg nu. Så på måndag börjar som sagt folieringen och allting. Då ska bilen ha torkat upp ordentligt. Det blir asbra. Jag är så jävla pepp. Så ja, det var väl dagens lilla vlogg. Det har hänt mycket andra sjuka konstiga grejer. Men det är mest jobbrelaterat. Och det är inte så jävla spännande att filma faktiskt. Och
Och ja, med det sagt så tackar vi väl för idag. Så kanske vi slänger in ett litet bonusklipp här på slutet. Men prenumerera gärna. Det uppskattas som fan. Grymt. Näsan åker upp. Fikar om dagen och svaret är att jag har blivit tappad som barn. Ja, du borde backa baka, kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på den här känslan i magen och ställer mig naken. För jag har blivit tappad som barn. Ja, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell. Det irrationell. Det vet jag.